Kolla min snögubbe. Cool. Jag har byggt Aida här. Aida? Jag tycker lite mer det ser ut som en korv med bröd. Ja, lite kanske. Den är inte helt klar än. Hej på er förresten och välkomna tillbaka till Magiska Godnattsagor. Hoppas att ni har en härlig dag. Ja, vi sitter här och degar lite med trolldeg. Har ni gjort det någon gång? Trolldeg är ju toppenkul och med lite fantasi så kan man ju dega nästan vad som helst. Man kan göra former, skapa djur, laga låtsasmat, rulla ormar, blanda färger, göra figurer och göra bokstäver. När vi har spelat in det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle lägga in våra skapelser i ugnen så de hårdnar och så kan vi ha dem som konstverk här i vår studio. Ja, kul. Bra idé. Vi har ju lagt ut ett recept på trolldeg på våra sociala medier om ni också vill prova hemma hos er. Men nu ska vi se hur Aida har det idag också. Du får borsta av degen på händerna där och så kan du trycka på knappen. Hej hörni, vad kul ni verkar ha. Kom ihåg bara att ni inte ska äta av degen. Den är väldigt salt. Det är väldigt många barn som skickar in önskemål om enhörningar. Därför tänkte jag att dagens fakta skulle handla om just enhörningar. Jag skriver ut den till er här. Då laddar vi upp inför dagens fakta om enhörningar. Enhörningar är fantastiska varelser som finns i sagor och myter. De har ett magiskt horn på sin panna och är oftast vita, men kan också vara andra färger. Enhörningar är mycket intelligenta och kan prata med både djur och med människor. De är också kända för att ha magiska krafter som kan hjälpa dem att lösa problem och beskydda andra. Enhörningar är mycket omtänksamma och vänliga varelser. De älskar att hjälpa andra och är alltid beredda att ställa upp för sina vänner. Enhörningar lever i magiska skogar och världar där de kan hitta vackra blommor och magiska vattenfall. De älskar att utforska och upptäcka nya saker. Enhörningar är mycket sällsynta och kan vara svåra att hitta. Men är du tålmodig och öppen för att upptäcka nya saker, kanske du kan hitta en enhörning någon gång. Tack för den faktan, Aida. Enhörningar är verkligen fascinerande djur. Ja, och våra sagor de baseras ju på era fantastiska och roliga idéer. Så är det så att du också har en idé som skulle kunna bli en bra godnattsaga? Be i så fall en vuxen att hjälpa dig att spela in den eller skriva den till oss. Gå in på vår hemsida magiskagodnattsaga.se eller besök oss på sociala medier för att skicka in förslagen till oss. Då blir både vi och Aida superglada. Då ska vi se om vi har någon ny önskning till dagens saga. Ja, idag så är det 4-åriga Bella från Göteborg som har skickat in ett väldigt skojigt förslag till oss. Vi ska lyssna vad det är hon säger. Jag heter Bella och jag är 4 år och jag kommer från Göteborg. Och jag vill ha en saga som handlar om 2 kompisar som går på förskolan. Där leksakerna blir levande på natten och bor som med fröknarna. Vi kopplar upp Aida och ser om hon kan skriva upp det här. Hej Aida! Kan du skriva sagan om 2 kompisar som går på samma förskola? Och på natten ska leksakerna på förskolan bli levande och busa med fröknarna. Det är klart jag kan. Här kommer Bellas saga. Då ska vi se. Då var det dags för kvällens saga. Bus på förskolan. Det var en gång 2 bästa vänner som hette Jack och Jill. De gick på samma förskola och de lekte tillsammans varje dag. En natt när de 2 vännerna låg och sov djupt så hände något magiskt. Leksakerna på förskolan vaknade till liv. Dockorna, teddybjörnarna och klossarna började alla röra på sig och leka av sig själva. Leksakerna var så glada över att leva att de inte kunde låta bli att spela fröknarna ett spratt. De gömde fröknarnas nycklar, bytte ut sockret mot salt och satte till och med lim på stolarna. Fröknarna var så förvirrade och kunde inte räkna ut vem det var som låg bakom de tokiga upptågen. Jack och Jill vaknade upp av tumultet och smög tillsammans försiktigt till förskolan. Där blev de förvånade över vad de såg. Leksakerna hade så roligt och vännerna ville gärna vara med. Jack och Jill hoppade in genom ett fönster och slöt upp i leken tillsammans med alla busiga leksaker.
Leksakerna och de två vännerna gav sig ut på ett vilt äventyr i klassrummet. De klättrade upp i bokhyllorna och gled ner för räcken. De hade till och med en dansfest med leksaksinstrumenten. På morgonen därefter kom fröknarna tillbaka till förskolan. Ganska så snabbt så insåg de att det var något som inte var så vanligt. Fröknarna började bli misstänksamma. De visste att det var någon som låg bakom upptågen, så de satte upp fällor för att fånga de skyldiga. Jack och Jill och leksakerna var tvungna att vara försiktiga och använde sitt förstånd för att undkomma fröknarnas fällor. En av fällorna var ett nät som fröknarna hade hängt uppifrån taket. Men leksakerna och Jack och Jill använde klossarna för att bygga en ramp och hoppa över nätet. En annan fälla, det var en hink med färg som fröknarna hade ställt uppe på dörren. Men leksakerna och Jack och Jill använde dockorna för att distrahera fröknarna och smyga ut genom fönstret. Fröknarna blev mer och mer frustrerade och bestämde sig för att stanna uppe hela natten för att försöka fånga upp tågsmakarna. Men Jack och Jill och leksakerna hade ytterligare ett trick i rockärmen. De använde sig av nallebjörnarna för att skapa en avledning medan de flydde ut genom ventilerna. Till slut så gav fröknarna upp och gick till sängs. Jack och Jill och leksakerna hade haft så roligt och var så utmattade efter sitt äventyr. De gick tillbaka till sängen och somnade och längtade efter nästa natts äventyr. Från och med den natten så vaknade leksakerna, Jack och Jill till liv varje kväll och hade roligt tillsammans. Och fröknarna har än idag inte listat ut vilka det är som ligger bakom alla bus. Vilken spännande historia. Tänk om det var så där på förskolan på riktigt. Att leksakerna liksom börjar leva på natten när alla barn har gått hem. Ja, man vet ju faktiskt inte. Kanske är det så. Ja, tack så mycket Aida och Bella för sagan. Nu är det snart natt här för oss också. Och det är dags att börja släcka ner. Imorgon så blir det en ny saga. Hoppas vi hörs igen då. Sov så gott. Sov så gott era små rumpnissar.